Efter Champions League-omgångarna i veckan så kan vi konstatera att fortfarande så är bägge två lagen i oerhört bra form. Enkla segrar mot två klassiska lag i Liverpool och Ajax. Så pass enkla som man till och med lät Cristiano, Messi, Neymar och Iniesta vila på slutet av matchen. Och det tyder väl på att fokus den här veckan det är på den stora matchen och El Clasico på lördag. Annars det som har snackats om mest här i Madrid är väl att Bale verkar vara ute och då kommer Isco komma in. Isco som har visat stor form i de sista matcherna. Och då kommer han att spela 4-4-2. Någonting som jag tror kan vara en fördel på lördag mot Barcelona. I Barcelona är fortfarande den stora snackisen om Luis Suarez nu när han tillbaks efter sin avstängning ska vara med från start eller inte. Det mesta tyder än så länge på att Luis Suarez kommer vara med från start. Men vi får se.